kanske ni två som sysslar med bergsbestigning. Det är vi som är det berömda bergsbestigarparet bröderna Sankt Gotthard. Man skulle kunna säga att vi är det mest berömda som finns i den här branschen. Har ni inte hört talas om bröderna Sankt Gotthard? Ja, då har ni inte hört talas om oss. Det är vi som är risk för varandras liv. Placerar varandras fötter. Det är några andras fötter. Aldrig tidigare placerat några fötter än varandras fötter. Vi har bestigit stora berg, små berg, farliga berg, spetsiga berg, varberg. Låt oss berätta om vår första strapats. Som allra första människor i historien skulle vi bestiga Mont Blanc. Sveriges högsta berg. Nej. Världens högsta berg. Nej. Ett högt berg. Vi startade i gryningen och redan vid lunchtid hade vi kommit bort. Kölden bet oss hårt och luften var så hög att vi fick stå på tå om vi ville ha någon. Plötsligt var det något stort och svart som kastade sig över oss. Det var natten. Vi blev tvungna att slå läger. Vi slog och snart var läger för det. Redan tidigt nästa morgon kom gryningen. I våra magar skrek hungern så det ekade emellan alptopparna. Ska ni behöva ta så jävla tid? Jag var färdig länge. Dagen därpå hade vi inte ätit på två dagar. Och följande dag inte på tre. Och fyra dagar senare hade vi inte fått mat på en hel vecka. Då nådde vi plötsligt vårt mål. Toppen av Mont Blanc. Sveriges högsta berg. Nej. Ett jävla högt berg. Upp på toppen svingade vi oss, men upptäckte samtidigt att vi inte var först. Den engelska bergsbestigarveteranen Rocky Mountain stod redan där i full färd med att sätta upp den brittiska flaggan. Vad skulle vi göra? Hade all vår möda varit förgäves? Vi gjorde naturligtvis det enda rätta. Vi pette ner honom. Och sen var det bara att ta emot alla hyllningarna. Efter detta log hela världen emot oss. Vi omgick på toppnivå med högsta skikten. Man blev snart högfärdig och fick svindel och drog oss tillbaka till Dalarna. Där vi snabbt sjönk så långt man kan komma. Nu jobbar vi som säsongsdykare i Bottenhavet. Högt uppe på berget.